Sommaren 1966, dags för ett uppmärksammat hemligt bröllop i Köpenhamns rådhus. Somliga tidningar har köpt ensamrätt till vigseln mellan Bosse Högberg och Anita Lindblom, andra ensamrätten till bröllopsresan. Ja, egentligen är det väl bara bröllopskyssen de lyckliga tu behöver svara för själv. Den 21 augusti 66 öppnar statsminister Tage Erlander Essingeleden i Stockholm. Ett under av skönhet, effektivitet och säkerhet, lyder hans ord. Invigningen blir något av en folkfest och före midnatt, premiärdygnet, har över 40 000 bilar passerat det nya stråket. Gata Regerings 74 var adressen, kan man snart säga med verkligt fog. Nalens sista säsong har börjat. Det gamla danspalatset National kommer att läggas ner om ett halvår. Nalen är nog mest känd som jazzens högborg, men dess grundare Topsy Lindblom misstycker nog inte så länge publiken lyssnar på musik. So get up! It's on fire! You gotta feel it! Feel it! Många kända artister har under åren debuterat på Nalen. Första gången jag sjöng officiellt var faktiskt på Nalen. Och då sjöng jag den gamla Un petit redon, une station de métro, un drôle de bistro, Pigalle. 1958 så blev jag engagerad som värmländsk av Topsy. För han är född i Kristinehamn. Vad är det med dig? Ingenting. Är det för att du har sålt en del till Gunnar? Pratat med mig som om jag vore ett barn. Nu är jag trött på det här. Du har varit så där konstig ända sedan jag kom från London. Jag vet. Jag bryr mig åt som en idiot, Bea. När du var i London. Så. Kristina. Och du med din svartsjuka mot Pierre. Ja, herregud. Det borde jag väl ha förstått. Men så pinsamt banalt, Lennart. Det här trodde jag inte om dig. Precisera vad det är ni vill. Ja, som sagt, jag skulle vilja göra en affär. Närmare bestämt en bytesaffär. Bytesaffär? Ja, jag har kommit över vissa uppgifter som jag skulle vilja byta mot pengar. Ja, men det vore så lätt att försörja sig. Vad är det för uppgifter ni har kommit över?
Om jag säger kommissarie Evert Sundfeldt. Det är lustigt att ni nämner Sundfeldts namn. Visst ligger en god vän. Ja, vi vet det. Vi vet också att ni övertalade Sundfeldt att påverka polisledningen att lägga ner utredningen om mordet på Siffran på grund av brist på bevis. Bevis som Sundfeldt redan plockat undan. Vi vet också att ni och Sundfeldt bedriver så kallad beskyddarverksamhet, vilket är liknande ren utpressning mot ett antal restauranger här i Stockholm. För det tredje så har ni och Sundfeldt gjort er skyldiga till urkundsförfalskning, otrohet mot huvudman och misshandel, bara för att nämna några brottsrubriceringar. Ska jag fortsätta? Nej. Har vi inte varit duktiga? Hur mycket kostar det? 100 000. Hur vill ni ha pengarna utbetalda? Tiden bara går. Varför händer ingenting? Som sagt, för Svensson, det här är ärenden som tar sin tid. Och vi är dessutom underbemannade på avdelningen. Men jag tror att förundersökningen snart ska vara klar. Och det var därför jag bad er komma hit idag. För jag ville ge er tillfälle att komplettera era upplysningar. Vadå komplettera? Jag har ju redan berättat hur det gick till flera gånger. Ni kan ju ha kommit på någonting som ni hade glömt. Nej, det har jag inte. Sånt här glömmer man inte i första taget. Ja. Vi har ju hört Magnus Ljung. Och han har väl en annan uppfattning än fru Svensson om den aktuella händelsen. Ja, det är ju inte särskilt förvånande. Nej, men... Ni tror mer på honom än på mig. Ja, det har jag inte sagt. Vet ni vad som är svårast med såna här fall? Att det är män som utreder och män som dömer. Nej, det har väl med könsroller att göra. Det kan ju vara svårt för en karl att veta när ett nej verkligen betyder nej. Jag menar att kvinnor säger nej av tradition. Att de så att säga kämpar emot av tradition. Om det är någonting som är traditionellt så är det er kvinnosyn. Man kanske kan hoppas att rätten har en lite anständigare inställning. Om du kommer så långt som till en rättegång, ja. Åt. Vad tänker du på? På dig. Ska jag fortsätta? Nej. Har vi inte varit duktiga? Hur kostar det? 100 000. Hur vill ni ha pengarna utbetalda? Ja, det är tveksamt om det går att täcka åtal på så lösa grunder. Ja, men det är väl uppenbart att Dahlberg erkänner det jag anklagar honom för. Det är uppenbart att en mansröst som ni påstår är advokaten Dahlberg frågar hur mycket det kostar att köpa er tystnad. Reverenter talar att det finns inget erkännande att personen i fråga begått brotten. Dessutom förvånar mig att ni, herr Wall, som för detta polis inte känner till att en bandinspelning inte kan åberopas som bevis i en rättegång. Då får vi gå andra vägar och publicera det material vi har. Då förstör ni utredningen. Ja, så ska det bli en utredning i alla fall. Ja, vi måste ju först gå igenom det material som finns och sedan ta ställning till eventuella åtgärder. Kom, Arne. Det är lika bra att vi publicerar allt material vi har. Det är inte mycket som har ändrats här sedan jag slutade.